Mina viktigaste glosor från hela året. Idag gör vi något speciellt, för ett år är som en lång berättelse i ord. Jag visar dig mina 12 favoritglosor från året, enkelt för nybörjare. Från varje månad har jag valt ett ord som passar månaden och som man ofta hör i Sverige. Till varje ord förklarar jag betydelsen med enkla meningar och berättar en historia så att du känner ordet. Så lär du dig svenska naturligt och ser bilder i huvudet när du lyssnar, som i film. Januari. Nyårslöfte. Första glosan är nyårslöfte. Ett nyårslöfte är en plan för det nya året. Många gör denna plan i början av januari. Ett nyårslöfte betyder att man vill ändra något i sitt liv. Man vill börja något nytt eller förbättra något. I Sverige pratar många i januari om sina nyårslöften. Typiska nyårslöften är till exempel träna mer, äta nyttigare eller lära sig ett nytt språk. Ordet löfte betyder att man bestämmer sig för något. Det är mer än en önskan. Ett löfte är ett medvetet beslut. I min lilla berättelse är det en kall morgon i januari. Ute är det fortfarande mörkt fast klockan är 7. Jag står i köket och kokar te. Medan vattnet blir varmt tänker jag på det nya året. Det gamla året är slut. Jag tänker på saker som var bra och saker som var svåra. Sedan tänker jag på det nya året. Jag frågar mig vad jag vill göra annorlunda. Jag sätter mig vid bordet och tar ett papper. Jag skriver långsamt en mening. Jag skriver inte många ord. Jag skriver bara: mitt nyårslöfte är att studera svenska regelbundet. Jag läser meningen en gång till. Den känns lugn. Den känns möjlig. Jag sätter lappen på kylskåpet. Senare på dagen kommer jag hem trött. Jag har lite energi och egentligen ingen lust att studera. Då ser jag lappen. Jag läser mitt nyårslöfte en gång till. Jag bestämmer mig för att studera bara 10 minuter. Jag sätter mig och lyssnar på svenska. Efter 10 minuter slutar jag. Jag är nöjd. Nästa dag gör jag samma sak. Jag studerar inte länge, men regelbundet. Så blir nyårslöftet en del av min vardag. Ordet vardag betyder det vanliga livet, alltså arbete, hem och rutiner. Ett nyårslöfte fungerar bättre när det passar vardagen. I min berättelse märker jag efter några veckor att något förändras. Jag tänker oftare på svenska. Jag förstår korta meningar. Mitt nyårslöfte är inte spektakulärt, men det är stabilt. Just därför passar denna glosa så bra till januari. Januari är lugn, kall och ny. Man börjar långsamt. Ett nyårslöfte behöver inte vara perfekt. Det måste vara ärligt. Och detta ord hjälper dig att prata om planer, mål och nystart på enkel svenska. Februari, sportlov. Nästa glosa är sportlov. Sportlov är en ledig vecka som är viktig i många delar av Sverige. Särskilt känt är sportlov i städer som Stockholm, Göteborg eller Umeå. Sportlov ligger oftast i februari. Under denna tid har skolorna stängt och många familjer reser bort. Ordet sportlov beskriver alltså en tid då vardagen gör paus. Många åker skidor, skridskor eller bara njuter av snö och ljus. Ett lov är dagar utan skola då man kan göra något annat än vanligt. Sportlov är aktivt, friskt och glatt, helt annorlunda än den lugna januari. I min lilla berättelse är jag i februari i en stad där sportlovet märks. Det är kallt ute, men gatorna känns ändå livliga. Jag går sakta genom staden och ser många barn med pulkor. Människor skrattar, vinkar och ropar något glatt. Jag hör musik från en liten högtalare vid en isbana. Den är snabb och energisk. Vanligtvis är staden tyst på vintern, men idag är allt annorlunda. Jag stannar och tittar på en liten parad av skolbarn. En parad är en grupp som går tillsammans på gatan.
Barnen bär hjälmar och drar snöslädar fulla med fika. Fika är till exempel kanelbullar eller varm choklad. Små händer räcker muggar med choklad till kompisar. Jag måste le eftersom stämningen är så lätt. Bredvid mig står en man med en färgglad mössa. Han säger något till mig. Jag förstår inte varje ord, men jag hör hela tiden ordet sportlov. Jag frågar vad som händer just idag. Han förklarar långsamt att sportlov är en tid då man leker och glömmer vardagen. Jag nickar och säger tyst ordet en gång till, sportlov. Senare går jag till en liten vagn och köper något varmt att dricka. En vagn är en liten plats som säljer mat på gatan. Jag håller koppen i handen och känner värmen. Runt mig står många människor tätt tillsammans. Tätt betyder att det är lite utrymme mellan dem. Ändå känner ingen stress. Alla är avslappnade. Jag märker att sportlov inte bara är lek. Sportlov är också ett socialt lov. Människor som inte känner varandra pratar. Man skrattar tillsammans, även utan många ord. På kvällen går jag hem. Mina fötter är trötta, men huvudet är lätt. Jag tänker på hur olika månaderna kan vara. Januari var stilla och eftertänksam. Februari är livlig och öppen. Ordet sportlov hjälper dig att förstå denna speciella tid i Sverige. Du kan säga enkla meningar som: i februari är det sportlov. Jag åker skidor på sportlovet. Sportlov är roligt och aktivt. Med denna glosa kan du tala om kultur, fritid och känslor. Just därför är sportlov min favoritglosa för februari. Mars. Vår. Nästa glosa är vår. Våren är en årstid och kommer efter vintern. I Sverige börjar våren officiellt i mars. Många kopplar våren till nytt liv, mer ljus och bättre humör. På våren blir dagarna längre och det blir tidigt ljust. Solen visar sig oftare, även om det ibland fortfarande är kallt. Ordet vår beskriver alltså inte bara tid i kalendern, utan också en känsla. Många känner sig lättare och mer motiverade på våren. I min lilla berättelse är det en dag i mars. På morgonen är det fortfarande svalt och jag tar på en jacka innan jag går ut. Luften känns frisk. Jag går längs gatan och märker små förändringar. På träden ser jag knoppar. Knoppar är små punkter på grenarna som senare blir blad eller blommor. Jag hör fåglar sjunga. På vintern hörde jag dem nästan inte, men nu är de tillbaka. Jag går långsammare, för jag vill njuta av ljuden. På vägen ser jag människor utan tjocka vinterrockar. Några bär bara en tunn jacka. Det visar mig att våren har börjat. Senare sätter jag mig i en park. Parken är ännu inte grön, men man ser första färgerna. Barn leker på lekplatsen och äldre sitter på bänkar och pratar. Jag blundar kort och låter solen lysa på mitt ansikte. Det är ingen varm dag, men solen känns skön. Jag tänker på hur lång och mörk vintern var. Nu känns allt öppnare. Ordet hopp passar bra här. Hopp betyder att man ser positivt på framtiden. Våren ger många människor hopp. På eftermiddagen går jag och handlar. I butikerna ser jag andra saker än på vintern. Det finns lättare kläder och färska varor. Färsk betyder att något är nytt och inte gammalt. Jag köper frukt och tänker att jag vill vara mer ute. På kvällen träffar jag en vän. Vi promenerar och pratar om planer. Vi säger meningar som: på våren vill jag vara mer ute. Eller: våren gör mig glad. Dessa meningar är enkla, men väldigt typiska. Senare går jag hem och öppnar fönstret. Jag släpper in frisk luft i rummet. Jag hör staden, men den låter lugnare än vanligt. Jag märker att våren inte börjar högt. Den kommer långsamt, steg för steg. Just därför är vår en perfekt glosa för mars. Mars är en övergång. Det är inte längre vinter, men ännu ingen sommar.
Med ordet vår kan du prata om väder, känslor och förändring. Det är ett enkelt ord, men det bär mycket betydelse. Och just det gör vår till min favoritglosa för månaden mars. April. Regn. Nästa glosa är regn. Regn är vatten som faller från molnen. I Sverige regnar det ofta, men särskilt i april talar man mycket om regn. Det finns till och med ett känt uttryck, aprilväder, gör som det vill. Det betyder att vädret i april är mycket ombytligt. Ibland skiner solen, sedan regnar det plötsligt, och strax efter är himlen blå igen. Ordet regn passar därför bra till denna månad, eftersom många i april lär sig hantera snabba väderväxlingar. Regn är i vardagen inget speciellt, men det påverkar humör, kläder och planer. I min lilla berättelse är det en morgon i april. Jag tittar ut genom fönstret och ser grå moln. Jag hör regnet falla på taket och på gatan. Jag tar på en jacka och tar med ett paraply. Ett paraply är ett föremål som skyddar dig mot regn. När jag går ut regnar det bara lite. Luften luktar friskt. Jag går till jobbet och tänker att regnet faktiskt är behagligt. Det är inte kallt, utan mjukt. Efter en timme slutar regnet. Solen kommer fram och allt blänker. Gatorna är blöta och träden ser grönare ut. Vid lunch regnar det plötsligt igen. Jag måste skratta för vädret skiftar så snabbt. En kollega säger: "Typiskt april." Jag förstår direkt vad han menar. På eftermiddagen går jag och handlar. Jag har inget paraply längre med mig eftersom solen skiner. Plötsligt börjar det regna igen. Jag springer några steg och ställer mig under ett tak. Där står redan andra människor. Vi tittar på varandra och ler. Ingen är riktigt arg. Regn i april överraskar ingen. Vi väntar en stund tills det blir mindre. Vänta betyder att man inte gör något och tiden går. Efter några minuter går jag vidare. På kvällen är jag hemma. Jag hör regnet igen mot fönstret. Jag sätter mig i soffan och gör mig te. Te är en varm dryck som många dricker när det är ruggigt ute. Ruggigt betyder att vädret inte är trevligt. Jag känner mig ändå lugn. Regnet gör kvällen långsammare. Jag tänker på att regn är viktigt. Utan regn växer inga växter. Regnet hjälper våren. Ordet regn kan man använda i många enkla meningar. Man kan säga: "Det regnar. Idag är det mycket regn. Jag gillar regnet." Eller: "På grund av regnet stannar jag hemma." Dessa meningar är mycket nyttiga för nybörjare. I min berättelse märker jag att april inte behöver vara perfekt. Den är ombytlig, men levande. Regn hör till. Därför är regn min favoritglosa för april. Den visar hur man i Sverige talar om väder och lär sig acceptera förändring. Maj. Helgdag. Nästa glosa är helgdag. En helgdag är en dag då många inte behöver arbeta. I Sverige finns flera helgdagar och många av dem ligger i maj. Till exempel 1 maj eller Kristi himmelsfärdsdag. På en helgdag är kontor ofta stängda, många butiker är stängda och folk har mer tid. Ordet helgdag är viktigt, för det visar hur arbete och fritid ordnas i Sverige. En helgdag är inte bara en ledig dag. En helgdag har ofta en särskild orsak eller betydelse. I min lilla berättelse är det en morgon i maj. Jag vaknar och märker att allt är tystare än vanligt. Färre bilar kör utanför. Jag hör ingen väckarklocka från grannar. Jag tittar på mobilen och ser att det är helgdag idag. Jag behöver inte gå till jobbet. Jag ligger kvar en stund och njuter av lugnet. Sen går jag upp och gör frukost. Vanligtvis äter jag snabbt, men idag tar jag tid på mig. Jag öppnar fönstret och släpper in frisk luft. Maj är mild.
Mild betyder att det inte är kallt och inte varmt. Jag hör fåglar och ser människor promenera ute. Många har lätta kläder. Vid middagstid träffar jag vänner. Vi hade skrivit innan och bestämt träff. Bestämma träff betyder att man planerar en tid tillsammans. Vi möts i parken. Parken är full av människor, men inte högljudd. Familjer sitter på filtar, barn leker, några läser eller ligger bara i gräset. Jag sätter mig ner och vi pratar. Ingen tittar hela tiden på klockan. En helgdag känns annorlunda än en helg. På helgen tänker man ofta redan på måndag. På helgdagen tänker man bara på själva dagen. På eftermiddagen tar vi en promenad. Promenad betyder att man går långsamt utan mål. Vi talar om enkla saker. Om vädret. Om planer för sommaren. Jag märker att en helgdag ger plats i huvudet. På kvällen går jag hem. Jag är inte trött av stress utan behagligt lugn. Jag lagar något enkelt och sätter mig vid bordet. Ute blir det långsamt mörkt, men inte så tidigt som på vintern. Jag tänker på hur viktiga helgdagar är. De ger året struktur. De ger pauser. Ordet helgdag kan man använda mycket lätt. Man kan säga, idag är det helgdag. Imorgon är en helgdag. På helgdagar arbetar jag inte. Dessa meningar är enkla men väldigt typiska. I min berättelse förstår jag att maj utan helgdagar vore helt annorlunda. Maj är en månad då året går snabbare. Helgdagar bromsar detta tempo. Just därför är helgdag min favoritglosa för maj. Den passar denna månad, för den beskriver lugn, tid och gemenskap. Juni. Sommar. Nästa glosa är sommar. Sommaren är en årstid och börjar i Sverige i juni. Många människor längtar länge efter sommaren, eftersom dagarna är långa och kvällarna ljusa. Sommaren betyder värme, ljus och mer tid ute. På sommaren bär folk lättare kläder. Man behöver inte tjocka jackor längre. Många känner sig mer aktiva och fria på sommaren. Ordet sommar passar bra till juni, eftersom juni känns som att året ligger öppet. I min lilla berättelse är det en dag i juni. Jag vaknar tidigt, men det är redan ljust. Solen lyser in genom fönstret. Jag stiger upp och känner genast att det är varmt. Jag tar på en lätt t-shirt och öppnar fönstret. Frisk luft kommer in. Frisk betyder att luften känns skön och luktar gott. Utanför hör jag röster och cyklar. Många är redan på väg. Jag går ut och känner solen mot huden. Gatorna ser annorlunda ut än på vintern. Folk stannar ute längre. Caféer ställer bord utomhus. På förmiddagen jobbar jag, men märker att mitt humör är bättre än under mörka dagar. På lunchrasten går jag ut. Jag sätter mig på en bänk i skuggan. Skugga är en plats där solen inte skiner direkt. Jag dricker vatten och tittar på människor. Några skrattar, några ringer, några sitter bara. På eftermiddagen träffar jag vänner. Vi promenerar tillsammans, fast det är varmt. Vi pratar om semesterplaner. Semester betyder att man inte arbetar på ett tag och reser eller vilar. Många planerar sin semester på sommaren. På kvällen blir det lugnare, men det är fortfarande ljust länge. Jag går hem, äter något lätt och sätter mig senare på balkongen. Himlen är blå och klar. Jag tänker på hur annorlunda sommaren känns. Sommaren gör dagarna längre, inte bara på klockan, utan också i känslan. Man känner att man har mer tid. Ordet sommar kan man använda i många enkla meningar. Man kan säga, jag gillar sommaren. På sommaren är det varmt. På sommaren är jag mycket ute. Dessa meningar är väldigt typiska och lätta att lära. I min berättelse märker jag att sommaren börjar i juni, inte med hetta utan med ljus. Juni är starten på denna öppna tid. Därför är sommar min favoritglosa för juni. Den står för energi,
lätthet och känslan att allt är möjligt. Juli. Hetta. Nästa glosa är hetta. Hetta betyder att det är mycket varmt, ofta för varmt. I Sverige talar man i juli mycket om hetta, eftersom det ofta är årets varmaste månad. Temperaturen stiger, solen skiner starkt och många känner sig långsammare än vanligt. Hetta är inte bara ett ord för väder, utan också för en kroppskänsla. När det är hetta svettas man snabbare, dricker mer vatten och rör sig mindre. I min lilla berättelse är det en dag i juli. Jag vaknar på morgonen och känner hettan i rummet innan jag ens stiger upp. Luften står stilla. Stilla betyder att luften nästan inte rör sig. Jag öppnar genast fönstret, men ute är det lika varmt. Jag tar på mig lätta kläder och funderar på hur jag ska spendera dagen. Jag vet att jag måste ta det lugnt. På förmiddagen går jag en kort sväng och handlar. Efter några minuter känner jag solen mot huvudet. Gatorna är ljusare än annars. Många människor bär solglasögon och korta kläder. Solglasögon skyddar ögonen mot starkt ljus. Jag går medvetet långsamt, eftersom hettan tar min energi. I varje hörn ser jag människor med vattenflaskor. Vatten är extra viktigt i juli. Vid middagstid går jag hem. Jag stänger fönstren och drar ner persiennerna. Persienner är skydd framför fönstret som håller ljus och hetta ute. Jag sätter mig vid bordet och dricker ett stort glas vatten. Jag känner hur kroppen sakta lugnar sig. På eftermiddagen jobbar jag lite, men tar ofta pauser. Pauser är korta stunder när man gör ingenting för att vila. Hettan tvingar mig att lyssna på kroppen. Senare på eftermiddagen blir det lite behagligare. Jag går ut och träffar vänner i parken. Vi sätter oss i skuggan under ett träd. Vi pratar tyst och rör oss lite. Ingen har lust att gå långt. Vi skrattar åt hur ansträngande hettan är. Någon säger, det är verkligen hett idag. Jag upprepar ordet tyst i huvudet. Hetta. Det passar perfekt. På kvällen svalnar det sakta. Svalna betyder att det blir mindre varmt. Jag tar en promenad eftersom rörelse nu är möjlig igen. Staden känns lugnare. Många människor kommer först nu ut. I min berättelse märker jag att hetta inte bara är obehaglig. Den ändrar dygnets rytm. Man lever långsammare och mer medvetet. Ordet hetta kan man använda väldigt lätt. Man kan säga, idag är det stor hetta. Jag gillar inte hettan. På grund av hettan stannar jag hemma. Dessa meningar är mycket nyttiga för nybörjare. Juli i Sverige präglas ofta av hetta. Därför är hetta min favoritglosa för denna månad. Den förklarar inte bara vädret, utan också känslan som många upplever i juli. Augusti. Semester. Nästa glosa är semester. Semester betyder att man inte arbetar en tid och vilar. I Sverige är augusti en vanlig semestermånad för många. Många företag är lugnare och vissa kontor är nästan tomma. Semester är inte bara resor. Semester är framför allt en paus från vardagen. Vardag betyder det vanliga livet med jobb, tider och plikter. På semestern har man mer tid och mindre press. I min lilla berättelse är det en morgon i augusti. Jag vaknar utan väckarklocka. Det är redan ett tecken på semester för mig. Jag ligger kvar en stund och hör ljud ute. Fönstren står öppna och jag hör fåglar och avlägsna röster. Jag stiger upp och lagar frukost i lugn och ro. Jag tittar inte direkt på mobilen. Vanligtvis kollar jag nyheter på morgonen, men på semestern tar jag tid. Senare går jag ut. Jag har ingen fast plan för dagen. Ingen plan betyder att inget är bestämt exakt. Jag går långsamt genom staden. Många butiker är fortfarande stängda. Gatorna känns tommare än vanligt.
Jag märker att andra också har semester. Vissa åker med resväskor till stationen. En resväska är en väska för kläder när man reser. Andra sitter på kaféer och dricker kaffe. Jag sätter mig och beställer något att dricka. Jag sitter länge och bara tittar. Ingen säger att jag måste gå vidare. På eftermiddagen åker jag kanske till en sjö eller stannar hemma. En sjö är ett stort vatten, ofta för bad eller vila. Jag bestämmer spontant. Spontant betyder att jag inte planerar långt i förväg. Jag märker att mitt huvud blir lugnare. Tankar som annars är högljudda blir tystare. På kvällen träffar jag vänner. Vi pratar om hur vår semester är. Några har rest bort, andra stannar hemma. Resa bort betyder att åka till en annan plats, ofta långt bort. Jag märker att semester är olika för alla. För vissa är semester rörelse och nya platser. För andra är semester vila och hemmet. Ordet semester kan man använda mycket enkelt. Man kan säga, jag har semester. Jag är på semester. I augusti har jag semester. Dessa meningar är typiska och viktiga i svensk vardag. Senare går jag hem och sitter på balkongen. Luften är varm, men inte lika het som i juli. Jag hör staden och tänker på hur viktig semestern är. Semester ger avstånd. Avstånd betyder att man ser saker från ett nytt perspektiv. Efter semestern känns vardagen ofta annorlunda. Man är mer utvilad. Utvilad betyder att man har ny energi. Just därför är semester min favoritglosa för augusti. Den passar perfekt, för den beskriver lugn, frihet och tid för sig själv. September. Höst. Nästa glosa är höst. Hösten är en årstid och börjar i Sverige i september. Hösten kommer efter sommaren och för med sig förändring steg för steg. Dagarna blir kortare, kvällarna svalare och luften känns annorlunda. Ordet höst beskriver inte bara väder utan också en skiftande stämning. Många märker i september att sommaren är slut och vardagen blir starkare. I min lilla berättelse är det en morgon i september. Jag öppnar fönstret och känner genast den svala luften. Den är frisk, men inte kall. Frisk betyder att luften är klar och skön. Jag tar för första gången på flera veckor en tunn jacka. Detta lilla tecken visar mig att hösten börjar. På gatan ser jag löv på marken. De är gula och bruna. Träden ändrar sakta färg. På sommaren var de gröna, nu ser de annorlunda ut. Jag går till jobbet och märker att staden blir fullare igen. Många människor har kommit hem från semestern. Tågen är fullare, gatorna låter mer. Vardagen är tillbaka. Vardag betyder arbete, tider och rutiner igen. På lunchrasten går jag ut. Solen skiner, men den är svagare än på sommaren. Jag sätter mig på en bänk och tittar på folk. Många har nu långa byxor igen. Jag hör samtal om nya projekt och planer. Hösten är för många en tid för nystart. Barnen går tillbaka till skolan. Studenter börjar en ny termin. En termin är en period på universitetet. På eftermiddagen regnar det lätt. Jag drar jackan tätare och går långsammare. Regnet på hösten känns annorlunda än på våren. Det är lugnare och jämnare. På kvällen är jag hemma. Jag lagar något varmt att äta. Varm mat känns extra bra på hösten. Jag sätter mig vid fönstret och ser hur det blir mörkt snabbare. Jag tänder en lampa och rummet blir mysigt. Mysigt betyder att man känner sig trygg och bekväm. Jag tänker att hösten inte måste vara sorglig. Den är bara annorlunda. Den bjuder in till att sakta ner och ordna om. Ordet höst kan man använda mycket enkelt. Man kan säga, på hösten blir det kallare. Jag gillar hösten. Hösten börjar i september. Dessa meningar är lätta men typiska. I min berättelse märker jag att hösten hjälper mig att hitta struktur igen. Struktur betyder ordning i vardagen.
Efter sommarens frihet känns denna ordning skön. Därför är höst min favoritglosa för september. Den passar månaden eftersom den beskriver förändring, övergång och en ny rytm. Oktober. Mys. Nästa glosa är mys. Mys är ett mycket viktigt ord i svenskan. Det beskriver en känsla, inte ett konkret objekt. Mys betyder att man känner sig trygg, varm och avslappnad. Ofta hänger mys ihop med lugn, värme och en skön miljö. Oktober passar mycket bra för detta ord, för ute blir det kallare och många drar sig inomhus igen. I oktober blir det tidigt mörkt och man tillbringar mer tid hemma. I min lilla berättelse är det en kväll i oktober. Jag kommer hem och ute är det redan mörkt, fast klockan är tidig. Det regnar lätt och luften är sval. Jag stänger dörren bakom mig och känner genast skillnaden mellan ute och inne. Inne i lägenheten är det varmt. Jag tar av mig skorna och hänger upp jackan. Sedan tänder jag en liten lampa. Ljuset är mjukt och inte för starkt. Jag sätter mig i soffan och lägger en filt över benen. En filt är ett stort tygstycke som håller värmen. Jag gör en kopp te. Te är en varm dryck som många dricker när det är kallt ute. Jag håller koppen med båda händer och känner värmen. I detta ögonblick känner jag mys. Jag lyssnar på låg musik eller är bara tyst. Mys betyder inte att man gör något speciellt. Mys betyder att man tar sig tid och inte måste något. Senare läser jag en bok eller tittar ut genom fönstret. Ute ser jag blöta gator och höstlöv. Inne känner jag mig skyddad. Många människor i Sverige pratar på hösten ofta om mys. Man säger till exempel, jag gillar mys. Eller, ikväll ska jag mysa. Dessa meningar hör man mycket i oktober. Mys kan också vara tillsammans med andra. I min berättelse kommer senare vänner förbi. Vi sitter tillsammans, pratar lugnt och skrattar tyst. Ingen tittar på klockan. Ingen är stressad. Vi dricker något varmt och sitter bara kvar. Ordet inbjudan passar bra här. En inbjudan betyder att man ber andra hem till sig. En mysig inbjudan är inte högljudd och inte stor. Den är enkel. I oktober uppstår många sådana stunder. Sommaren är slut och vintern är ännu inte här. Oktober ligger mitt emellan. Just då är mys extra viktigt. Ordet mys går inte att översätta exakt, men man kan känna det. För nybörjare är det ett vackert ord som visar att svenska inte bara är praktisk, utan också känslomässig. Man kan säga, jag älskar mys. Eller, kvällen är mysig. I min berättelse märker jag att oktober vore tung utan mys. Dagarna blir kortare, men med mys blir de inte sorgliga utan lugna. Därför är mys min favoritglosa för oktober. November. Dimma. Nästa glosa är dimma. Dimma är ett väderfenomen. Dimma bildas när luften är fuktig och man inte kan se långt. Allt känns suddigt och tyst. I Sverige är november ofta en månad med mycket dimma. Dagarna är korta, solen syns sällan och många morgnar börjar gråa. Ordet dimma passar bra till november eftersom det beskriver både väder och stämning. Dimma gör världen långsammare och stillare. I min lilla berättelse är det en morgon i november. Jag vaknar och ute är det fortfarande mörkt. Jag tittar ut genom fönstret och ser nästan inget. Husen mitt emot syns bara som skuggor. Gatan försvinner i dimman. Jag klär på mig och går ut. Luften är kall och fuktig. Fuktig betyder att luften inte är torr. När jag andas känner jag kylan i näsan. Jag går långsamt eftersom jag inte kan se långt. Bilar kör försiktigt. Ljuden är dämpade. Dämpade betyder att ljuden är svagare och mjukare. Allt känns långsammare.
På vägen ser jag människor med jackor och halsdukar. En halsduk är ett plagg man har runt halsen när det är kallt. Ingen pratar högt. Alla verkar vara i sin egen värld. Dimman gör staden tyst. Senare kommer jag till jobbet. Även där är ljuset dämpat. Jag gör mig kaffe och sätter mig vid min plats. Kaffe är en dryck som många dricker för att bli pigga. Idag tar det lite längre tid att vakna helt. Dimman ute känns också i huvudet. Dimma kan man också använda för en känsla. Om man säger "jag har dimma i huvudet" menar man att man inte tänker klart. Mitt på dagen går jag kort ut. Dimman är fortfarande kvar. Jag går några steg och hör mina egna steg mot marken. Det är nästan meditativt. Meditativt betyder att något gör en lugn och ordnar tankarna. På eftermiddagen blir det lite ljusare, men solen bryter inte igenom. Jag går hem när det redan blir mörkt igen. Novemberdagen känns kort. Hemma tänder jag lampan och sätter mig. Jag tänker att dimman också har något positivt. Den tvingar en att sakta ner. Man kan inte planera långt. Man ser bara nästa steg. Ordet steg betyder här en liten handling, inte bara fotrörelse. För nybörjare är ordet dimma mycket intressant, eftersom det är både konkret och symboliskt. Man kan säga, det är mycket dimma idag. Eller, i november finns det ofta dimma. Man kan också säga, jag känner mig som i dimma. I min berättelse märker jag att november inte är en högljudd månad. Den är tyst och tillbakadragen. Dimman passar perfekt till det. Den förklarar varför denna månad ofta känns tung, men också lugn. Just därför är dimma min favoritglosa för november. Den hjälper dig att förstå väder, stämning och inre känsla i denna månad med ett enkelt ord. December. Jultid. Nästa glosa är jultid. Jultiden är tiden i december då mycket i vardagen blir annorlunda. I Sverige börjar jultiden ofta redan i början av månaden och slutar efter juldagarna. Jultiden är inte bara en fest, utan också en speciell stämning. Dagarna är korta, det blir tidigt mörkt och många sänker tempot. Under jultiden ser man ljus i fönstren, ljusstakar på borden och dekoration på gatorna. Dekoration betyder saker man ställer eller hänger upp för att göra det finare. I min lilla berättelse är det en dag i december. Jag går ut på sen eftermiddag och det är redan mörkt. Gatorna ser annorlunda ut än på sommaren. I många fönster lyser lampor. Vissa är varma och gula, andra är färgglada. Jag går långsammare än vanligt, för jag vill ta mig tid. Jag hör svag musik från en butik. Musiken är lugn och upprepar sig ofta. Upprepa betyder att något kommer likadant om och om igen. Det passar jultiden bra. Många saker känns välkända och återkommer varje år. Jag passerar ett torg där en julgran står. Granen är stor och full av ljus. Människor stannar och tittar. Ingen tränger sig. Tränga betyder att snabbt vilja förbi andra. Under jultiden är många mer tålmodiga. Senare går jag hem. Jag tar av jackan och tänder lampan. I lägenheten är det varmt. Jag sätter mig vid bordet och gör en varm dryck. Varm betyder här inte bara het, utan också behaglig. Jag tittar ut och ser den mörka himlen. Jag tänker på året som gått. December är ofta också tid för återblick. Återblick betyder att man tänker på det som har hänt. Jag frågar mig vad som var bra och vad som var svårt. Jag tänker på människor jag mött och lugna stunder jag haft. Jultiden bjuder in till stillhet. Stillhet betyder inte högljudd, inte stressig. Nästa dag träffar jag familj. Vi sitter tillsammans och pratar om enkla saker. Ingen har stora planer. Det handlar inte om prestation. Prestation betyder att man måste nå mål. Under jultiden får man bara vara.
Jag märker att jultiden låter mig tänka långsammare. Dagarna är korta, men känns tätare. Tät betyder här att de är fulla av mening. För nybörjare är ordet jultid mycket hjälpsamt. Man kan säga, jag gillar jultiden. Under jultiden är allt lugnare. Jultiden är i december. Dessa meningar är enkla, men typiska. I min berättelse inser jag att december utan jultid bara vore en mörk månad. Genom jultiden får den värme och mening. Den förenar ljus, stillhet och närhet. Därför är jultid min favoritglosa för december. Den sammanfattar hur slutet av året i Sverige känns. Lugnt, eftertänksamt och varmt. Nu har du lärt känna mina 12 favoritglosor från år 2025, en för varje månad. Varje ord står för en viss tid, en stämning och ett ögonblick i vardagen i Sverige. När du hör dessa ord kan du föreställa dig situationer och känna igen känslor. Så växer språkkänslan. Ta dig tid, lyssna på orden igen och tänk på historierna. Du behöver inte plugga utantill. Låt orden bli en del av ditt år. Då förblir svenskan lugn, levande och nära dig.